Då kör vi. Det gör vi. Jag har precis fått tillstånd. Man måste ha tillstånd för att få göra bildupptagning på flygplatser och jag är på Arlanda. Vad bra så att du inte blir terrorklassad. Nej, men det är svårt med den typen av regler. Det är svårt med sånt som kan tyckas banalt eftersom du bara ska göra en podd. Jag gör ju podden varje dag. Ingenting syns i bakgrunden, men fotoregler måste man respektera. Du heter Henrik Mittelman, jag heter Gabriel Mellqvist. Nu kör vi. Gåsens vattenavstötande fjädrar tål allt utom olja, läste jag på sociala medier. Ja, det är jättebra. Och för nytillkomna tittare och lyssnare så har vi utnämnt 2026 till gåsens år. Allting rinner av börsen utom oljan. Man kan ju argumentera att den gör det ändå. Vi är ju i en varannandagshandel. Vi spelar in det på torsdag, då är börsen ner. På onsdagen var den upp väldigt kraftigt. Men jag tycker ändå att Trumps mindre trovärdiga utspel om att bryta konflikten i Iran har mycket högre tolkningsföreträde än Irans ganska kalla avvisanden av nämnda utspel. Det finns fortfarande ett positivt tolkningsföreträde på marknaden. Jag tycker det är fel, men jag tror att man tjänar pengar om man tar rygg på det. Men tror du att det är fel? Jag tänker, liksom, om vi funderar på de nästa 5%, om vi får vara riktigt konkreta, om vi tar OMX SPI, alltså breda Stockholmsindex, den står när vi spelar in nu, så står den i 1010. Kommer vi att nå 1050 före vi når 950? Jag tror inte det. Jag tror att det kanske är dumt att kämpa mot en optimism som präglar marknaden och det är väl mitt livsåterkommande misstag. Men jag tror också att man underskattar problemen så jag tror ju man ska ner mer än upp. Men kommer vi inte få den där försök till trovärdig presskonferens från Trumpens sida där han säger att allting är klart och nu drar vi oss tillbaka, vi har en deal och så bara blir det liksom ett glädjeskutt. Alltså det är spekulativt som tusan, men det är det vi håller på med. Vi surrar om börsen. Ja, men så kommer det bli. Jag tror absolut att Trump försöker ta sig ut till varje pris, men det är svårare och det tar längre tid än vad man tror. Så pessimist-taket är ju att utbudsstörningar har redan liksom blivit så stökiga, så även om konflikten skulle bli löst så kommer det ta tid att liksom fylla på oljelager och gasdepåer och få ordning på allting igen. Så att det finns liksom en utdragen inflationsrisk även om man vill få slut på det snart. Det är väl min känsla. Jag noterar nyheter om tomma bensinstationer och liksom ransoneringar i Australien. Jag har inte satt mig in i detalj, men det känns som att det här blir värre och värre. Men det jag tänkte på i börslunch i onsdags så hade ni väldigt roligt resonemang tycker jag. Ni hade Ylva Häggström och Christian Granqvist. Mustaschen. Ja, vilken fin mustasch han har. Dessutom väldigt klok och verkar väldigt trevlig. Och Ylva är också väldigt trovärdig och intressanta resonemang. Jag tror det var Ylva som tog upp det där med att ska man vara spekulativ här så ska man äga Lufthansa. Det blir liksom högbeta. Om man som jag tror på den där uppstudsen och vi får den där presskonferensen och alla tror samma sak och vi ska in i matchen igen och det ska bara upp. Då kanske det är Lufthansa. Det är intressant att Lufthansa har blivit någon barometer för liksom galenskapen på börsen just nu. Däremot hade hon själv köpt ett annat flygbolag, men jag antar att man kan köpa vilket som helst. Ja. Ylva påpekade att hon ogärna investerar i flygsektorn, men nu hade gjort en avsteg från den principen och köpt Anna, det japanska flygbolaget, för att det är för lågt värderat. Intressant tycker jag. Väldigt intressant. Christian Granqvist där i börslunch, han tog också upp det här med oljeintensiteten som han kallar det. Att oljeintensiteten har minskat över tiden. Vi är i den bemärkelsen mindre beroende av olja. Och jag förde ett liknande resonemang i surret förra veckan och fick lite kritik av en lyssnare, tittare som mejlade in och sa att nej, där går du snett. För vi konsumerar mer olja
än vad vi någonsin har gjort. Och I absoluta tal. I absoluta tal. Och han har ju rätt. Alltså jag hade fel i den bemärkelsen. Men jag skulle kunna ursäkta mig själv med att jag refererar lite mer till det som Christian Granqvist tar upp. Alltså oljeintensiteten. Vi är lite mindre beroende av olja. Men i absoluta tal, vår konsumtion av olja, den har aldrig varit högre. Och då kan man ju slänga in att i absoluta tal är oljan dyr på runt $100 fatet, men dollarn har pendlat mellan 60 och 100 i årtionden och allt annat har blivit dyrare. Så relativt sett är väl oljan ganska billig. Ja, jag håller med. Jag fick också bannor. Jag hade sagt polska hangarfartyg. Polen har inga hangarfartyg. De har militära fartyg av andra sorter. Beklagar detta. Men om jag får återvända till resespåret. Rulle skriver i sitt morgonbrev torsdag morgon, alltså Anders Rudolfsson numera på Ålandsbanken, att flygresor har blivit mycket dyrare. Jetbränslet har gått upp i pris. Det är svårare att mellanlanda i Mellanöstern. Det finns färre rutter och Asienflighter har blivit upp till 70% dyrare. Kanske blir Anna en vinnare. Man kanske kan höja priserna lite extra i sådana lägen. Ja. Men han frågar sig om staycation kan komma tillbaka som tema. Och i så fall kanske liksom Byggmax, Thule, Nobia, till och med gamingaktier kan komma på tapeten igen, precis som under pandemin. Intressant spaning. Och då har vi hotellen också. Ja. Scandic Hotel. Scandic Hotel och Pandox. Ja. Det är jätteintressant. Ja, varför inte? Men du, jag tyckte också det var intressant. Jag kommer hela tiden tillbaka till... Det var en av era bästa börsluncher ni har haft faktiskt, som jag får smickra lite. I onsdagen där med Ylva Häggström. Jesper Norberg hörde av sig också, gamla programledaren, och tyckte det här var bland det bästa. Ja, men jag tycker det är så bra, för det är två erfarna förvaltare som ni intervjuar, och de säger så många kloka saker. Jag tror det var Christian som var inne på det, att ekonomin klarar inte en omställning mot högre räntor. Och det är väl det som är lite frågan här. Alltså, nu har vi börjat prissätta räntehöjningar för att inflationsuppgången är här, och den kommer vi få såklart. Vi får den på studs liksom. Men nu tror man också att centralbankerna är så, vad ska man säga, konservativa, så att de höjer räntorna för att bekämpa detta. Och det är ett bekymmer. Jag tror inte de kommer göra det. Jag tror att räntemarknaden prissätter för många räntehöjningar. Jag tror att centralbankerna kommer att chilla. Men vad vet jag? Det är intressant. Det här är stora temat i världsekonomin, vår systerpodd också, om centralbankerna kommer att göra sitt klassiska misstag då. De ser att oljepriserna går upp. Och då vill man dämpa man vill mota och inflations-Olle i grind genom att höja räntan. Och det låter ju superknasigt. Det blir ju dubbelbroms på ekonomin. Men samtidigt så får man ju sympatisera med att förra gången, 2022, så smittade det ju. Det blev ju dyrare mat. Och jag tycker vi ser sådana impulser redan nu. Jag hoppas att det inte blir så. Men det är anmärkningsvärt hur marknaden, som inte är så orolig på börsen, tycker jag ändå har prisat in så pass mycket högaktier och stramare penningpolitik. Läskigt. Ja, men det är nästan som att vi liksom, bara för att man hade fel förra gången, så vill man vara säker på att man väljer rätt väg den här gången. Ja, men förra gången sa man ju transitory och man väntade för länge. Exakt. Du, apropå transitory, och att man för direkt tankarna till den amerikanska centralbanken Federal Reserve, som ju hävdade att inflationen var just transitory. En analys som de delade med alla andra på den tiden. I veckan så har Donald Trump inte bara krigat mot Iran, utan han har också lyckats kalla centralbankschefen i USA för en moron. Ja, men det är väl inget nytt. Fast det är, alltså, liksom USA med Donald Trump beter sig som, alltså, det är som ett u-land. Alltså, det är så konstiga sätt att liksom hantera saker. Ja, det är ju väldigt auktoritära drag. Där kommer flygplan. Där ropar de ut någonting om Ryanair, hörde jag. Ja, så är det när man är på en flygplats. Ja, jag förstår. Men det är auktoritära toner, och det här blir normaliserat. Det är det som är så fascinerande. När du berättade att han har kallat centralbankschefen för moron, jag tycker inte ens att det är konstigt. Nej. Det är väl inget att bli så. Det är så det är. Ja. Så att det har ju skett en attitydförändring som kommer påverka handlingsutrymmet även för nästa president. Det här skapar ju långväga avtryck retoriskt och politiskt. Jag kan glädja dig med att Donald Trump har gått på en liten politisk motgång. Dels pratade vi i det här börslunchet i onsdags om att nu har
Demokraterna 50% chans att återta senaten, alltså båda kamrarna i så fall, eftersom representanthuset ses som givet. Men en amerikansk demokrat tog faktiskt den representanthusplats där Mar-a-Lago ligger, alltså det distrikt där hans vinterboende ligger. Lite pikant och säkert en nesa. Ja, verkligen. Var det första gången på 1000 år? Ja, jag tror inte USA funnits i 1000 år, men första gången på väldigt länge i alla fall. Exakt. Apropå första gången. Visste du att ExxonMobil nu har ett högre P/E-tal på 12 månaders bas än Nvidia? Alltså 21,4 mot 21,1. Är det sant? Ja. Heja oljan. Ja, heja oljan. Nu har liksom oljebolagen P/E 20 medan S&P 500 har P/E 20,7. Det här är ju förstås ett resultat av dyrare olja. Å andra sidan så vet man ju att det svänger fort i den här branschen, så marknaden är väl lite seg på att prisa om. Men anmärkningsvärt hur fort det har gått för oljan och hur bra det har gått för Norge i det här. Ja, vad tänker du då på? Alltså starkare krona relativt till svenska och norsk krona stärks. Men du, intressant det där med Nvidia och Exxon. Alltså, AI som var det hetaste av det heta och chip som man måste säga, inte chips som vi brukar säga, för då får vi mejl från olika tittare som tycker att vi säger fel när vi säger chips. Men jag kan inte låta bli. Men chiptillverkare dissas och vi hissar olja. Men vi hade ju även en intressant gäst på besök i ett program som kommer ut, ett Börssurr special som kommer ut på måndag. Judith Wolst, AI-guru, författare, föreläsare, analytiker, där vi pratar just om AI och konsekvenserna för, bland annat för börsen. Kan vi nämna att hon är krönikör på Finansmagasinet också, och att det var ett väldigt, väldigt bra samtal, så lyssna på den Börssurr-bonusen. Exakt. Och det lät så här. Man pratar mycket om vinnaren tar allt inom teknik. Och förra vågen med sociala medier så var det ju vinnaren tar allt i form av att en app tog ett område. Facebook blev appen för våra sociala kontakter. Twitter blev det för det korta samtalet. Instagram för det bildbaserade. Och samma sak lite ser vi inom AI, att den som utvecklar den smartaste intelligensen kommer vara den som då får den största makten och den som de flesta väljer. Så att, och då ser vi då ett fåtal techföretag. Man pratar om Big Nine och det finns massa olika då teorier kring. Så det finns också en risk då att de mäktiga techbolagen blir ännu mäktigare, och det är de som då bygger upp de starkaste intelligenserna. Och det är här då Europa ligger efter, som gör att min största oro kring våran då förmåga ligger. Det är själva grundbiten. Det är intressant också att det var ett samtal som liksom handlade om så mycket. Om filosofi och pingviner, om man skulle våga vara först eller avvakta. Och teknikjättar och en dyster eller glad framtid. Pingvin nummer 1 är den som hoppar ner i havet först och testar nya saker, doppar tårna. Gabriel Mellqvist har utnämnt sig själv som pingvin nummer 37. Avvaktar, väntar tills vi ser vad som faktiskt funkar och slösar inte bort pengar på tidiga investeringar och tjänar inte heller några pengar på tidiga investeringar. Du vänder det för småbolagen nu? Ja, det gör. Vi hade ju faktiskt en förvaltare från Nordea som har tankat småbolag. Jag tycker att många gnisslar lite grann mot AP3 som anklagas för att ha pressat småbolagen för mycket på ett dåligt sätt. Jonas Thulin har försvarat sig i FN-studion tidigare och sagt att man inte påverkar marknaden och man är ansvarsfull. Kanske vänder det för småbolagen. Och kanske skulle det vänta för konsumenter. Nu är jag ju så orolig av det här kriget. Om inte det blir så himla allvarligt, då borde det väl verkligen vända för småbolag. Jag tycker det är jätteintressant när man tänker på att småbolagen har ju klarat sig relativt sett bättre än storbolagen nu under nedstället. Ja. Det tycker jag säger någonting. Och sen pratade jag igår med en god vän som följer fondflöden väldigt, väldigt noggrant. Han sa att den senaste veckan har det börjat hända grejer. Nu är det slut med de där utflödena som tvingar fonder att sälja massor med småbolagsaktier. Så att jag tycker vi kan utropa detta. Det är slut på nedgången. Nu är det slut. Nu vänder det. Heja småbolagen. Det kommer du få äta upp. För jag tror att
Jag tror fortfarande att det är mycket makromos kvar i systemet. Men det ska ju också vända någon gång och sen ska det uppåt. Ja. Embracer har funnits bland vinnarna den här veckan efter en ny Sagan om ringen-film. Nu vet jag inte om Embracer ska räknas som ett småbolag, men det har väl åtminstone varit på väg att bli det efter uppdelning och kurspress. Kul med lite Midgårds magi som lyfter den aktien. Och Lars Wingefors har också gått in i Storytel, skriver han på ett inlägg i LinkedIn. Det borde kunna lyfta den aktien lite grann också om man fortfarande tror på den värmländska magin. Men jag tycker Storytel är jättespännande och jag har försökt läsa på lite om Storytel. Jag är själv en Storytel-kund. Men alltså jag tänker när Spotify kom in i poddvärlden, då sa alla att ja, men alltså Apple Podcaster är den bästa appen för att lyssna på poddar. Men nu dominerar Spotify och nu kommer Spotify in i ljudbok- och e-boksvärlden. Det är svårt att konkurrera med Spotify. Sen kan man säga att Storytel har lite egna avtal och egna rättigheter och det är nog många villiga att betala för. Men jag noterar att på mitt abonnemang som en del i min närhet delar med mig så betalar jag 400 spänn i månaden på Storytel. Samma abonnemang för Nextory till exempel är 300. Och så kommer Spotify in och det blir prispress. Och sen var det så lustigt också för jag kunde inte låta bli och jag är så trött på att Storytel skickar inga kvitton. Så mejlade jag till kundservicen på Storytel och sa, kan jag inte få betala på ett helt år istället? Så slipper vi det här med månadsbetalningar. Ja. Nej, vi rullar inte så. Jag vill ha regelbundna intäkter. Ja, exakt. Vad är det ni har missat? Jag menar, vad är det liksom Bonnier-familjen har vetat i 150 år? Det är jättebra att prenumerera på en tidning. Sen kan det ju vara tills vidare ändå. Så det är inte att man har en engångsköp på ett år, men att man liksom binder upp kunden och dessutom får cash i handen dag ett. Men det säger Storytel nej tack till. Och sen råkade jag springa på vdn på Nextory i ett annat sammanhang. Så frågade jag honom om detta med 1 års kontrakt. 1 års abonnemang. Nej, det finns så många förslag om priser och sådär, men nej, det är ingenting för oss. Nej. Du fick mycket respons på din momsreflektion, att det fanns 5 olika tyska momssatser för julgranen. Så kul med er spaning om momspodden, men bevara oss från detta. Vi har så mycket krånglig moms på bostäder och där tillhörande parkeringar. De enda som är glada är momsrådgivarna, men vi kan tyvärr inte lyfta momsen på deras sorgliga fakturor, skriver en finanschef för ett större svenskt börsbolag. Jättebra. Momsen har verkligen, folk är intresserade av moms måste man säga. Har du sett vilka fina muggar vi fick på posten? Helt otroligt. Jag tror ju fortfarande inte på det. Jag tror ju att du har beställt de här muggarna för du älskar att beställa saker med ditt eget namn på. Ja, absolut. Jag gillar merch. men fantastiskt. Ett tryckeri som tackade för börssurr och vdn där tycker att vi gör en någorlunda bra podd. Och så skickar han över 6-7 såna här muggar som jag bara hämtade ut posten. Nej, vi har inte betalat någonting för detta. Och jag tror att just nu ska man nog inte säga vad det här tryckeriet heter, för att det är alltid någon som tror att vi gör reklam då för någonting. Så att, vad var det Fritjof Nilsson, piraten, sa? Även om man pratar om en synål så är det alltid någon enögd jävel som blir ängslig och arg. Ja, alltid retade någon, brukade min farmor säga. Ja, exakt. Så att vi tackar tryckeriet utan att nämna namnet. Tryckeriet utan namn. Och jag vill tacka Swedavia förstås för fototillståndet här, även om jag inte fotograferar så värst mycket. Släkten är värst, skrev jag. Det var mycket familjerekryteringar på sistone tycker jag på börsen. Fastpartners Sven-Olof Johansson låter Kristoffer Johansson, alltså grabben, bli vd. Samtidigt i fastighetsbolag är det väl ändå gubben som äger aktierna som bestämmer.
Ja, okay. Han är ju ändå 80, Sven-Olof. Ja. Men det är fart i honom fortfarande. Harald Bicks grabb jobbar på Stegra. Ilja Batlans fru är numera finanschef på Episurf. Och Mats Kvibers son ska få ett eget investmentbolag där Peggy Bruzelius är ordförande och som ska till börsen. Jag vill också minnas att Sven Hagströmers son jobbar på Öresund. Först funderade jag på om det här är liksom en artikel vi borde skriva om, men sen slog det mig att det är ganska vanligt. Det är ju åtminstone vanligt i liksom H&M-sfären. Lundbergs döttrar, Antonias dotter. Så att det kanske inte är så mycket att yvas över, utan rent av bra att familjeföretagen är starka och ägandet är kontinuerligt på Stockholmsbörsen. Ja, men så länge det är inom så att säga ägarfamiljen så är väl allting frid och fröjd. Då får man väl göra lite som man vill när man kontrollerar de röststarka aktierna och man är ägare av bolagen. Men det är ju värre när det är någon sorts tjänstemannanepotism. Svårt att avgöra vilket som är vilket i de här fallen. Men nej till nepotism och dåliga utnämningar, men ja till kontinuerligt ägande och ansvarstagande på börsen. Och släkten är inte värst. Men det jag tycker det är lite intressant om man tittar på börslistan nu. När vi har fått sättningen, sen har det ju gått upp och ner. Och måndagen var väl kanske den mest intressanta dagen. Det började rejält ned och sen efter lunch så kom hela uppstället. Och vissa bolag kan man ju lätt förstå att de går ned på oro för vad som händer i världen och sådär. Men det är intressant tycker jag med en del bolag som har fått otroligt mycket stryk men som kanske är ändå lite mindre konjunkturkänsligt. Jag tänker till exempel på Essity som ju var uppe på, vad var den uppe på nästa 285 eller sådär. Nu är den på 250. Visst, oljepriset leder väl till lite högre kostnader även för Essity, men notera även Thule som har gått otroligt dåligt. Nere på 191 kronor. Som jag var uppe på, var man uppe på 550 någonting 2021. Mitt under pandemin när vi bara skulle spela paddel och vara ute med våra camping, ute och campa. Men Dometic är väl ändå sämst, ner 34% på en månad. Kinnevik 23% ner på en månad. Ja, men Kinnevik det är liksom en annan story. Alltså, de gjorde sitt vägval, nu blir de liksom utskåpade överallt på alla sätt. Dometic, Thule, Essity, de tre bolagen som jag tog upp här, tycker jag ändå är liksom, alltså de gör grejer som folk vill ha. Och de säljer det bra. Men då kan jag slänga in Lundin Mining, Lundin Gold och Boliden då, ner liksom 20% ungefär på en månad. Väldigt stora nedgångar efter förstås väldigt rally när det gäller mineraler och metaller och guld och sånt. Och Peru som vi pratat mycket om här i podden. Norge går som tåget i den här krisen, men Peru hör till förlorarna. En Peru ETF som hör till årets raketer är den som tar mest stryk i det här. Det verkar som att liksom metaller inte gillar den här krisen överhuvudtaget. Intressant tycker jag. Boliden har ju egna problem i Garpenberg med seismisk aktivitet som påverkar prognoserna förstås. Ja, det var någon stopp i gruvan. Ja, alltså jordbävningsaktivitet i Garpenberg gör att det är stopp. Och det här kostar all världens pengar och du får analytiker att ändra synen på vinstintjäningen. Så här är det ju för Boliden. Jag skulle väl kunna tycka att alla de här gruvbolagens strukturella efterfrågan borde vara fortsatt lika hög och uppåtgående. Och det här borde vara ett köptillfälle för svensk gruvnäring. Men ja, vi sa i Börsfrukost, jag och chefen Anders Hägerstrand, att det har gått väldigt länge utan produktionsproblem för Boliden. Man är van vid att det alltid smäller till där, lite som ett flygbolag. Men nu är Boliden igång igen och har otur och problem. Men och hittills har det väl varit lite så att det har varit köpläge varenda gång det har varit någon stopp, va? Det känns som det. Det är min take. Vi får väl se hur det går. Även om en olycka brukar följas av andra olyckor på något sätt. Ja. Och sånt här blir värre än vad man tror. Du, en aktie som jag är fascinerad av, det är Popmart som gör de här Labubu. Helt ute, säger mina barn. Helt ute. Och det är jätteintressant för dina döttrar är ju liksom i den
de uppskattar ju den kulturen och är intresserade av den typen av trender från Asien. Ja, men det är vi såg BTS återföreningskonserten för övrigt, den var sådär, men fortsätt. Ja, men det är också intressant hur marknaden har varit så liksom, man har älskat den här liksom Pop Mart och Labubu och man liksom, det här kommer vara för evigt. Men det är väl klart som tusan att förr eller senare kommer de här Labubu-grejerna att liksom försvinna och det kommer att vara ute. Ja, det känns till skillnad från Essities inkontinensskydd och toalettpapper. Ja, men så är det ju. Och Labubu kändes ju väldigt mycket en produkt. Men alltså, en del lyckas ju. Jag tänkte säga Nintendo, fast just nu har ju Nintendo gått ganska dåligt. Den är 20% på ett år. Switchen säljer inte riktigt som den ska. Men ja, när det är väldigt enproduktshypat så är det väldigt svårt att ta det vidare till nästa nivå, tror jag. Det finns ju så många sådana modebolag på Stockholmsbörsen som kommit och gått också, fått en hit. Det är en intressant strukturell fråga, tycker jag, hur man förvaltar hypen och lever vidare och blir långsiktig vinnare. Ja, men också intressant ur ett investerarperspektiv. Liksom, ska man vara försiktig med bolag som i praktiken bara har en produkt? Jag menar, sett i backspegeln så var det ju en no-brainer att man inte skulle ägt Novo Nordisk på de där astronomiska höjderna. Men det är alltid lätt att vara backtrader. Ja. Men man skulle kunna hävda att de är så otroligt beroende av den här obesitas-medicinen. Medan liksom andra bolag som till exempel om vi är inne i läkemedelsbranschen, Lilly, alltså Eli Lilly, har en bredare portfölj och så vidare och så vidare. Det är alltid lätt att vara efterklok, men det där med en produkt, det är svårt. Jag tänker på det när man idag i brevlådan fick hem Finansmagasinet, alltså vårt eget magasin. De har intervju med Patrik Tigersköld som genom sitt investmentbolag Bure är storägare i Yubico. Som ju har en fantastisk pryl, en liten dong eller vad man ska kalla det, som man pluppar in i sin dator och så är den skyddad mot massor med saker. Och det är genialt. Använder du den själv? Nej. Men jag har en kontrollfråga. Nej, det gör jag inte. Nej. Men jag tänker att det är säkert jättebra. Jag är inte liksom... Jag jobbar inte med något ansvarsfullt. Nej, vad fan. Vi håller på att podda. Liksom. Det finns ju folk som har mer ansvarsfulla jobb som kanske behöver det där. Om man jobbar i försvaret eller på en bank eller på Atlas Copco eller vad man nu kan göra. Är det en flygplats? Ja. Men om någon skulle liksom kolla på våra manus till börsor så kanske man kan leva med det. Ja, förlåt. Vad jag vill säga, det är ju ett enproduktsbolag också. Verkligen. Och man kanske ska vara försiktig med alla de här bolagen som bara producerar en grej. Och så förde jag det resonemanget med en väldigt klok person igår. Så sa han att, men vad fan, då får du ju vara skeptisk till Volvo också. De gör väl i praktiken bara lastbilar. Det stämmer ju inte riktigt för du har construction equipment och sådär också. Men han har ju lite rätt ändå. Men det jag tycker, möjligen, min reflektion är att det går väldigt mycket i modet. Förr i tiden hade vi konglomerat, vi hade Nokia som vi ofta tar upp som gjorde mobiltelefoner och gummistövlar och bildäck. Och det var liksom poppis att ha många olika saker i verksamheten. Det var en trygghet. Sen har vi ju gått igenom ett årtionde av renodling där man ska knoppa av allt och renodla och avyttra. Ja, sant. Och på något sätt är väl börsmodetrenden har väl ändå gått mer mot enproduktsbolagen de senaste åren. Ja, men då har du rätt. Då går man ännu längre tillbaka i tiden till, apropå Volvo. PG Gyllenhammars Volvo, det var ju konglomerat. Han ville ju ha in både olja och lite annat. Och man ägde väl på den tiden också det som idag är Swedish Match. Så att man gjorde både bilar och snus. Får inte tala om Abba Sils ägaren Orkla som också ägde enskilda i Norge i alla fall, som vi pratat om tidigare. Jätteintressant, men precis. Och sen har vi gått mer och mer mot en produkt. Men kan nästa trend vara att vi snarare blir tvärtom? Alltså vi bygger upp de här konglomeraten igen och att man uppskattar det för att det är lite mindre känsligt. Ja, eller som Sectra. 2 helt olika grejer.
bildhanteringsmjukvara inom sjukvård om jag förstår det rätt, och så cybersäkerhet. Ja. Men man måste vara lite bred. Man måste vara bred. Eller smal, eller lagom. Det säger managementkonsulten Gabriel Mellqvist. Om du vill vara smal, apropå Novo Nordisk, så tipsade Kelle Connelin, vår kollega, att i Indien så säljs det kopior på Novo Nordisk, alltså viktminskningspreparat, för så lite som $14. Det är en otrolig prispress efter att patenten har gått ut. Jag läste den nyheten och tänkte så kanske man inte vill köpa kopior. Jag skulle väl hellre betala för originalet om det handlar om preparat, men du ska också ta dem hela livet. Och jag förstår att många vill bli snygga billigt. Tycker det verkar väldigt svårt att ta betalt där för att återknyta där. Ja, exakt. Och patenten har ju inte gått ut. Det är viktigt att komma ihåg. Så det är ju, i den bemärkelsen är det väl brottsligt. Ja, det verkar ju vara ett annat problem. Ett problem är patent som går ut. Nu vet jag inte vilka patent som gäller, hur länge i vilka länder. Men ett problem är väl åtminstone snart, om inte redan, att patent går ut och du får lagliga konkurrenter. Och ett annat är att du har olagliga konkurrenter också som är svåra att få bukt med. Men jag bara tänker, apropå just Novo och patent och fetmaläkemedel och sådär. När du och jag tillsammans var i USA under valrörelsen, alltså hösten, vad blir det? November 2024 blir det. Ja. Då lurade du ut mig till New Jersey och jag tog tunnelbanan. Du tror att jag aldrig åkt tunnelbana för övrigt. Men det kan jag här dementera. Jag fick faktiskt en mejl från någon tittare som menar, Henrik, har du aldrig åkt tunnelbana? Men det är alltså Gabriels sätt att håna mig. Det är klart jag åkt tunnelbana. Men det var i alla fall, jag till och med åkt tunnelbana i New York för Gabriel lurar ut mig till New Jersey. Men då kom jag ihåg att jag såg när jag stod och väntade på perrongen, så såg jag reklam för kinesiska fetma-läkemedel. Alltså kopior på Novo Nordisk och Eli Lilly. Och sett i backspegeln så var det liksom, det var rätt nära toppen på Novo där. Då stod väl Novo där någonstans på 1000. Och idag är det nere i 230 till och med. Alltså, läxan är, gör inte som Henrik Mitterman utan våga åka tunnelbana. Du kanske lär dig något som gör till en börsklippare. Ja! Visste du att inte detektivhunden utan gränskontrollshunden Darla på en kanadensisk flygplats sniffade fram över 22 kilo rå anka, duva, kyckling och kanin som återfanns i bagaget hos en resenär som reste till Kanada från Egypten. Vi kan lägga upp bilden här. Kanadensiska gränskontrollen har twittrat hunden och fyndet. Otroligt mycket kött. Fantastiskt. Alltså, aktiedoggen har konkurrens. Ja, verkligen. Har jag berättat att jag brukade smuggla Bregott när jag bodde i USA? Nej. Jag brukade frysa. Det är svårt att hitta riktigt smör i andra länder än Sverige. Antingen är det osalt eller så är det stenhårt. Ofta båda. Det där är sånt trams. Jag hörde från en person i min närhet också som älskar smör. Men vadå, det finns en massa med fint smör i andra länder. Ja, om du är beredd att vänta en timme, ta ut ur kylen och så vänta. Okej. Så jag brukade köpa 27 paket Bregott, frysa in det och checka in det i en hel resväska full. Och så åka till USA och hoppas att det inte. Jag tror att det var lagligt, men jag ville liksom inte fråga. Nej, men det var bäst att du inte frågade. Det för oss osökt in på en möbelhandlare. Ja, såklart. Vilken radioövergång. Du, Gabriel, en del av EFN som vi är lite extra stolta över är ju Sikt. Som kommer med fantastiska texter, poddar, litteratur på hög nivå. Jag sa ju förut att släkten är värst, men det här är väl en familjemedlem att vara väldigt stolt över. Lättläst, intellektuellt djupt och lyssningsbart i poddformat för den som inte får tag på eller orkar söka upp boken.
Exakt. Och nu senast så var det ju i poddformat så intervjuade Anders Kraft, vår kollega, han intervjuade Henrik Lundin som kan allt om Ingvar Kamprad och IKEA och han slår ett slag för en möbelhandlares testamente. Det här är alltså dokumentet. Det låter nästan som något andligt, men det är det inte. Vad är detta? Man kan säga att det sammanfattar kulturen och värderingarna i IKEA som Ingvar en gång såg det. Och han kände väl när IKEA började expandera globalt att det fanns ett behov av att kunna förklara den delen. Att ta, ska man säga, det småländska Älmhult-kulturen över sundet till Danmark som sen kom efter Sverige och Norge och sen Danmark och sen senare Tyskland och Schweiz. Att ha något format där man också kan förklara det utan att behöva träffa alla, vilket var väldigt svårt när de började expandera globalt. Roligt generellt tycker jag att Ingvar Kamprad fortsätter inspirera entreprenörsanda i Sverige långt efter sin död. Roligt för oss i podden som pratat om möbelhandlarens testamente tillsammans med Stefan Sjöstrand i en av våra första upplagor av våra samtal. Kul och lärorikt tycker jag. Verkligen. Men du, hur skulle du leva ditt liv om du hade blivit så rik som Ingvar Kamprad? Det kommer vi aldrig att få reda på. Nej. Men jag är bara så fascinerande att man liksom, lägger man inte om sitt liv. Alltså, man behöver inte äta oxfilé varje dag så att säga, men... Nej, men jag tror ju att många som blir rika är det för att de är, jag ska inte säga att de är lite rubbade, men att de har någon diagnos och är väldigt liksom fokuserade på att bygga bolag och bygga saker. Och jag tycker mig höra många liksom av de förmögna som jag har kontakt med att man äter oxfilé en kort period, sen tröttnar man och återgår lite till sina gamla mönster. Och det kanske blir byggandet i sig som är den starka drivkraften. Det här är ett intressant tema. Kamprad körde väl Porsche lite grann i sin ungdom när han precis började tjäna pengar, men återgick sen till sin liksom asketiska livsstil som också var en del av varumärket och som tjänade honom väldigt väl. Jag har hört anekdoter om människor som försöker bjuda Lundin-familjens medlemmar på en överdådig middag och de tycker inte alls att det är kul för att de vill helst äta lite enklare och kanske umgås och prata gruvdrift istället. Jag har också vänner ur en förmögen svensk familj som gärna äter liksom ur konservburkar på långa vandringar och promenader och inte alls söker en liksom lyx särskilt ofta. Sen kanske de återvänder till det och lever spartanskt ibland och lyxigt ibland, det vet jag inte. Vi slår ett slag för falukorven. Ja, men om du är uppvuxen med falukorv så kanske du liksom är satt i dina vägar och inte imponeras så mycket av annat. Det där tänker jag mycket på. Jag för egen del är jag väl orolig om vi säger så här. Jag skulle nog äta väldigt flott och tröttna på det. Men frågan är om jag skulle liksom sluta arbeta och tycka att jag var så rik så jag inte behövde det. Och sen blir rastlös och olycklig. Jag vill leva i villfarelsen att min, jag ska inte säga fattigdom, men att mitt behov av att fortsätta arbeta och tjäna pengar på något sätt knuffar mig i en bra riktning. Väldigt klokt sagt. Ja, mycket klokt sagt. Jag vet inte. Jag noterade här att Omni-ekonomi läggs ner. Ja. Det gör mig så förtvivlad. Jag älskar Omni-ekonomi. Jag tycker tydligen är det bara jag som gör det då. Nej, eller vi är några stycken. Jag tror det är många som gör det. Jag tror att många vill ha... De har gjort ett väldigt bra jobb i att sammanfatta och välja ut. Och jag är ofta imponerad av hantverket. Men jag med. Man kan ibland fråga sig om det är problematiskt att så mycket av nyhetsgenereringen bygger på att man tar från andra. Att det är rewrites, att andra människor... Att Martin Rex på Dagens Industri tar fram en nyhet som är svår och liksom bara han kan ta fram. Och så lever de i ekonomi på att skriva av den nyheten.
Fast jag tycker de är jätteduktiga på att credda andra. Ja, det är de. Liksom, dels är det ju liksom om ni har någon intressant gäst i Börslunch till exempel som kommer med något aktietips och så skriver de om det och då är det direkt länk till EFN. Eller nu i helgen så var det vår kollega Ossian Gran som hade en intressant intervju med Anders Borg där Anders Borg säger att men det här blåser över om 2 veckor med Iran och allt det där och då är livet frid och fröjd ungefär. Och då gör man en rewrite på det och länkar direkt till EFN-artikeln. Jag tycker det är snyggt. Ja, nu ändrar jag mig, för jag tycker ju själv att det är jätteroligt om ni plockar upp det jag gör. Liksom. Håller helt med. Och man vill ju ha spridning på det man gör också. Så jag backar och jag tycker att det är väldigt tråkigt att ekonomin läggs ner. Kanske är det så att om ni vill bli ett enproduktsbolag som vi pratat om här i podden och bara ha en kanal där ekonominyheter också spelar en stor roll, det vet jag inte. Det kan man fundera på om det vore ju ledsamt om vi på EFN, eftersom EFN är gratis, vilket jag tycker är trevligt, på något sätt påverkar betalningsviljan för andra ekonomikanaler negativt. Jag hoppas att det inte är så. Hoppas att man förstår att det är värt att betala för ekonominyheter hos många kanaler och plattformar. Och att om ni fortsätter i sin nya form då med vanliga Omni så att säga, men även lägger in en massa med ekonominyheter för oss som är intresserade av det, hoppas jag på. Ja, det hoppas jag också. Jag ska avsluta med en god nyhet. Stora städer, inklusive London, Peking och San Francisco, eller Beijing kanske man säger, har sett sin luftföroreningsstatus minska med över 20% sedan 2010. Några stora städer har sett nedgångar i luftföroreningar på mellan 40-45%. Bland annat på grund av renare fordon, cykelbanor och begränsningar på höga utsläpp. Jag tyckte det var småtrevligt och glädjande att läsa i våra tider av att hållbarhet är ute. Och jag tror ju att förnybar energi på något sätt är liksom står inför en enorm uppsving nu när oljepriset har blivit så dyrt och vi är så medvetna om varifrån oljan kommer och vilka problem som är behäftade med dem. Jag tyckte också det var hoppfullt när vi lyssnade och pratade med Judith Wolst som ju kommer i Börssurr på måndag. En specialintervju med Judith där hon ju ger uttryck för ganska betydande förhoppningar om att den nya tekniken och AI kommer att vara behjälplig för att vi ska gå mot ett lite mer hållbart och cirkulärt samhälle. Nu ska du på flyg till London. Stämmer bra. Jag ska till London. Jag ska lyssna på idel riskkapitalister och affärsmakare, säger man så, affärsmän och affärskvinnor för att snacka om dealmaking, alltså företagsfusioner och förvärv och den paus som jag antar att det här kriget skapat. De här människorna brukar vara ganska optimistiska och tro att allting river igång igen efter så fort eld upphör. Vi får se hur det blir, men det ska bli kul att ta de intrycken ifrån det som en gång var Europas finanshuvudstad. Jag ska berätta vad som sades och hur tongångarna lät i nästa avsnitt av Börssurr med Mitterman och Mellqvist. Det ser vi fram emot och då tar vi helg. Det gör vi. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.